Jag fick en fråga från Magnus Florin som bad mig skriva någonting på temat Frankenstein, och jag gick hem och tänkte på monster och liksom människoskapande saker och ting som människor har skapat som man tappar total kontroll över. Och då hamnade jag efter ett tag i liksom ekonomi, pengar, finanssystem och typ kapital. Därför att kapital är sjukt intressant, och väldigt ofta får man av kapitalet känslan att man ska bete sig som den här damen. Som liksom också att vi befinner oss i en sal som är väldigt guldfylld. Att man liksom ska knäböja inför kapitalet. Och den här pjäsen handlar om en massa människor som försöker liksom hitta sin roll i ett system där siffror har blivit allt, kan man säga. Men jag tänker också att när jag skrev den så var det det är ganska lätt att hitta, som Fanna säger, hitta problemen med kapitalismen. Men det är också väldigt, det är mycket mer utmanande och roligt att försöka också visa på lockelsen i det. Alltså att det finns något sjukt i oss som gör att vi aldrig får nog. Och att vi bara vill ha mer och mer och mer och mer. Och någonstans så landar vi pjäsen i att försöka att liksom visa på nyanserna i det också. Att det finns något väldigt en stark lockelse i de där siffrorna. Så att det är därför den heter den här väldigt konstiga, den här rörelsen. Alltså den kallas för ungefär lika med, men egentligen heter den bara liksom så, alltså den heter mimaren. Alltså inte lika med tecknet, utan ungefär lika med. Därför att så här, det finns jättemånga människor som investerar hela sin världsbild på att världen är lika med och att alla är lika mycket värda. Men det kanske är lite mer ungefär lika med.